Var ska du nu? Vi ska spela in video nu, Bubs. Kom, du kan ligga här på kodden. Ja, det är någon, det är de som håller på att bygga utanför. Det är okej, Bubs. De håller på att renovera vår takterrass. Jag vet att det är ljud ute, men det, jag kan inte göra något åt det. Varför ser du så ledsen ut? Var ska du nu? Nej. Hejsan allihopa, det är Simon och jag. Välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Det är bara med dig där hemma från mig. Är det bara fint? Detta är Edna. Hej hej! Och välkommen ska du även vara till den här skitvideon på kanalen! En vlogg random där jag inte bestämt innan vad det jag ska prata om riktigt. Det är en video där jag trycker räck och sen så pratar jag med dig där hemma. Vi kan hänga lite, de ska komma upp på söndagar. Det har varit lite knackigt med det på senaste tiden. Men nu försöker jag komma tillbaka in i det här liksom kugghjulsbeteendet. Där saker och ting bara fortlöper som vanligt varje vecka. Edna är missnöjd för att de håller på att renovera vår takterrass i huset där jag bor, vilket medför en del ljud. Det är en byggnadsställning precis utanför fönstret och det går människor där. Det uppskattar jag inte alls. Jag förstår, de måste gå där för att kunna göra sitt jobb, men det är läskigt att ha folk utanför fönstret när man bor flera våningar upp. Det ska man inte ha, det känns märkligt. Och det tycker Edna mig, hon känner bort! Bort från våra fönster! Du är trött, varför vill du inte sova? Du kan sova, jag har lagt en kudde här på golvet till, du kan sova där. Edna är även generellt hängig eftersom hon löper för tillfället. Det är... Ja, det är inte lätt, det är tufft att löpa. Ja, det... Titta vad trött du är, varför ska du inte bara sova istället? Nej, inte i örat, Bobsan. Löpet gör även att hon blir väldigt nidig och vill ha väldigt mycket uppmärksamhet och kärlek. Precis som människor vill ha. Blir väldigt, väldigt känslosam liten hund. Nu blir jag helt kladdig och shiny och jävlig. Jag uppskattar din kärlek, Bobs, men alltså... Jag har i alla fall mer eller mindre kommit på plats i lägenheten nu. Eller ja, mer faktiskt. Jag har kommit på plats i lägenheten. Den är inredd här i nymålet, man har börjat bo in sig så att... Måste du slicka mig i örat, det är så äckligt. Edna har också börjat bo in sig och vänja sig vid att bo mitt i stan. Vad ska du ta vägen nu? Trelleborg är ju inte så stort där vi bodde innan, där Edna har spenderat hela sitt år i livet. Så det har ju varit något av en kontrast att komma in till Stockholm innerstad med alla bilar, människor, hundar, dofter, saker att äta på marken som hon inte får äta. You know. Så ja, du har haft en tuff månad, Bob. Det har varit mycket löp och omställning och hela skiten. Ska du ner på golvet nu? Kan du snälla inte hoffa och poffa på de som går utanför nu då? Kan du bara stay put down there? Men nu börjar vi komma på plats. Man börjat vänja sig vid att bo här. Man har hittat sina kvällspromenadsrutter och så vidare. Jag vet inte om en house tour, apartment tour, är så spännande här egentligen. För att det är ett rum. Det är vad det är. Det är en härlig kök, det är en toa. Så är det då det här rummet som jag sitter i just nu. Ni ser ju inte det, ni ser bara ena hörnan här. Men här har vi då det sänghörna. Nu det är ju säng och vardagsrum i samma rum, för det är ju bara ett rum. Och vänder man sig sen lite så har vi då själva vardagsrumsdelen. Det är soffa och softboard och tv och hela skiten. Allt jag köpt på mig i Trelleborg. Allt jag hade i min stora lägenhet som nu ska få plats i den här lilla lägenheten. Men jag tycker ändå att det får ändå bra plats. Jag tycker inte lägenheten känns så trång som jag förväntar mig att den skulle göra. Mycket av det jag äger är fortfarande i lådor i mitt förråd. Det ska jag absolut erkänna. Men en hel del pynt har ändå kommit upp och en hel del av våra plantor, verkligen inte alla, jag tror en tredjedel av plantorna lyckades vi få med oss hit. De andra två tredjedelarna har jag lämnat över till mina föräldrar, för jag kunde inte, det fick inte plats, det gick inte att frakta med sig så mycket plantor upp. Så alla plantor, mina uppstoppade djur, gamla kameror, alla jordglobar jag har, allting har fått ändå en bra spot, måste jag säga. Jag är väldigt nöjd med min arbetshörna. Den är lite mörk på dagtid, måste jag medge. Det kommer inte in så mycket ljus. Det är bara fönster från ett håll. Och jag sitter liksom längst in i rummet med min dator. Så man blir lite trött i ögonen när man sitter här och jobbar länge. Det är en nackdel. Men förutom det är jag ganska nöjd med min arbetshörna som den är just nu. Och jag är extremt nöjd med alla mina jordglobar som jag har på en hylla ovanför min arbetshörna. Det ger ett väldigt, väldigt mysigt ljus. Så klart det är också en sån här lök som har liksom kopplat allting till... Jag kan liksom slå av och på allting med den här fjärrkontrollen. Sen då kök, inte mycket mer att säga om det. Det är jävligt välplanerat, det är mycket förvaring för att vara så litet. Jag är supernöjd med det. Hall, också inget special så. Det är en hall. Bra förvaring där också, garderober. Och sen toan. Behöver jag inte visa för den är inte så speciell. Den skulle behöva renoveras. Men vi ska antagligen stambyta i lägenheten eller göra någonting med avloppsrören under det kommande året. Så det är inte lönt att fixa badrummet innan dess. Så det är on hold, det funkar som det är. Det är plastmatta
och kakel. Men det kommer också renoveras på sikt när man har the cash och tiden är rätt. Och det är väl typ det. Alltså jag har inte jättemycket filmat sen innan själva renoveringen eller ommålningen och inredningen kom på plats. Jag har lite filmat halvvägs. Jag vet inte om det är någonting värt att jämföra. Så här ser det ut halvvägs. Ni ser ju, det är färgburkar och det är kartong överallt och saker överallt. Riktigt jobbigt när jag var precis i det momentet. Och sen nu ser det ut så här som ni precis har sett. Så jag är väldigt nöjd, jag känner mig väldigt hemma, det är väldigt skönt. Alltså allting äntligen är på plats så att man kan pusta ut och komma tillbaka till vardagen som den brukar se ut. Oj, nu slår jag till mikrofonen. Där jag kan bara spela in mina videos och så vidare och så vidare. Det är så jävligt kul för att Emma, min syster, flyttar upp. Ja, hon har flyttat upp igår när ni ser detta. Men flyttar upp i helgen när jag spelar in detta. Så det ska bli jävligt kul att ha henne i samma stad. För det var lite tråkigt när jag bodde i Stockholm förra gången att hela min familj var ju kvar nere i Skåne. Så det blir ju väldigt långt till dem. Det var därför vi startade vår podcast Ditt ansikt, så vi skulle höras en gång i veckan och bara dela med oss av vad som händer i livet till varandra, vilket vi har gjort nu i typ 2-3 år snart. Men ja, det ska bli väldigt kul att ha henne här så att man känner att man har någon familj nära liksom. Och det är väl typ det som är updaten för nu. Frågor ska jag svara på i dessa skitvideos. Ni ställer frågor på mina tidigare skitvideos. Ni skriver fråga kolon sen en fråga och så kanske det kommer med i nästa skitvideo som jag gör. Så har du en fråga, lämna din kommentar nedanför. Här har vi Emily som frågar: hade du kunnat tänka dig att jobba med YouTube på heltid i hela ditt liv? Det korta snabba svaret på den frågan är nog nej, jag tror inte det. Av den enkla anledningen att jag tror att man hade blivit uttråkad av att göra samma sak. I alla fall jag personligen. Jag behöver förändring i mitt liv på ganska konstant basis. Annars blir jag uttråkad. Så jag tror jag har blivit ganska uttråkad och rastlös om jag var tvungen att göra samma jobb hela mitt liv. Jag tycker liksom om att ta mig an nya utmaningar och sånt. Så att när jag tröttnar på någonting, då försöker jag alltid förändra det eller göra någonting åt det så att det inte ska vara tråkigt längre. Men jag har ju väldigt svårt att säga att jag skulle sitta här och göra videos om typ 10-20 år. Det är väldigt lång tid. Men vem vet, jag tar en månad i taget så får man se vad det tar vägen. Frida undrar: ser du det som en nackdel att inte ha en formell utbildning inom media eller liknande den dagen du behöver söka ett vanligt jobb? Om du slutar med YouTube. De frågorna är lite connectade där, så en fin övergång. I mitt fall, nej, det skulle jag inte säga. Det kan ju vara bra att ha en formell utbildning inom media eller design eller whatever, om man vill lätt och lite smidigare komma in på arbetsmarknaden och slippa kämpa som ett djur. Du måste ju förstås kämpa i skolan också, men det är en lite lättare väg in i branschen. För då, du går skolan, du får ditt diplom, du lär dig allting från grunden från någon som vet hur man lär ut. Och sen så använder du bara det du har lärt dig när du söker jobb sen och bygger en portfolio och så vidare. När man gör som jag måste man liksom näsla sig in själv på något sätt och lära sig allting själv. Jag har inte haft någon lärare som har lärt mig mina saker. Jag har googlat YouTube tutorials och tittat över axeln på arbetskollegor. Det är så jag har lärt mig allting jag kan, mer eller mindre. Och det tar nog ganska mycket längre tid och är mycket klurigare väg att gå. Jag uppskattar den vägen dock, för att det är så jag funkar, det är så jag lär mig bäst. Jag måste ha ett genuint intresse och verkligen förstå varför jag lär mig någonting för att det ska kunna fastna i mitt huvud. Har jag inte en konkret anledning till varför jag lär mig det, utan bara ska lära mig någonting för att nu ska ni lära er detta, då bara det går rakt igenom och ut liksom på andra sidan. Så det är både och, det beror lite på hur man är som person och sådär. Freddy undrar: hej, läser du ofta? Jag älskar din kanal, ha det bra. Tack för att du älskar min kanal, det uppskattar jag. Nej, jag läser inte speciellt ofta. Jag läser typ aldrig, om jag ska vara helt ärlig. Jag borde göra det, känner jag, för att det är väl bra att läsa. Och jag önskar att jag hade ett genuint intresse. Men om jag väl plockar upp en bok, jag kommer alltid halvvägs, även om jag är intresserad av det jag läser. Sen så lägger man ner det en kväll och sen så råkar man bara aldrig ta upp den boken igen. Jag vet inte, det är bara inte min grej, antar jag. Jag tror ljudböcker är mycket mer min grej. Sen är inte det riktigt samma sak, skulle jag säga. Det är ju mer som att lyssna på podcast nästan. Men om jag skulle ta in litteratur så är det nog ljudböcker som är my way to go. Signe undrar: vilken är din favoritfärg? Min är blå. Jag skulle också säga att min är blå om gråskala inte är ett alternativ. Blått och grönt är nog mina. Fast orange är också ganska fint. Jag gillar många färger. Sen har vi en fråga som är: vad heter fågeln du har på skrivbordet? Gunnar tycker jag skulle passa till fågeln. Sjukt oseriös. Fågeln, om det är den fågeln du pratar om, jag vet inte om den syns i bild. Jag och Emma kallar den här fågeln för Kalle. Den bor
borde ju heta, det har funnits ett namn, det står, det finns text här, men det har liksom fadat bort med tiden. För den är ju väldigt, väldigt gammal. Den är så pass gammal att telefonnummer som är till den som har konserverat den, den som har stoppat upp fågeln. Det är bara 4 siffror, det är 1675 med telefonnumret. Så den har några år på nacken, jag tror inte det finns något årtal på den. Men som sagt, jag och Emma kallar den för Kalle, för att vår farfar har en fågel som husdjur som heter Kalle. Ja, då blir det Kalle. Och det var sista frågan för dagen. Och det är det. Nu ska jag igen ut på promenad. Ett extra stort tack till er som likar, kommenterar, delar med en vis och prenumererar på YouTube-kanalen. Det betyder så himla mycket för mig och kanalen. Det hoppas jag verkligen ni vet. Edna, vad gör du? Nu har Edna hittat posten som brevbäraren släppt in. Ni får ta hand om alla kings, kommer ut. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej!